Ja, nu står vi här igen och det är ungefär 14 dagar sedan vi var här tidigare och tittade på ett vindfälle alldeles bakom oss. Ett stort träd som hade kraschat tvärs över vägen och då var det nästan ingen vind. Imorgon så förväntar vi oss att det blir uppåt storm, till och med ännu mer, 24-26 sekundmeter och idag har vi kanske 14-15. Det är alltså hög risk nu för att ytterligare ett träd faller ner. Ingenting har hänt sedan vi var här senast. Vi har blivit utlovade att de ska mäta upp och testa träna om det är något träd som behöver tas ner. Men det är ju självklart så att de här träden som är angripna i stort sett samtidigt är lika dåliga allihopa. Tar man ner ett träd så ska man ta ner allihopa och detta har vi påpekat under flera år. Ta ner alltihopa så att man slipper att fara igenom här med risk för liv och hälsa. Ett problem är också det att i och med att inte myndigheterna agerar så tror folk som kör här, både yrkesförare och andra, eller hoppas på att det är säkert därför att myndigheterna inte agerar. Problemet är då att de blir lurade in i den här lunden och allén och ja, det finns stor risk för att de får ett träd i huvudet och ingen verkar ta ansvar för det hela. Du har en idé för imorgon, berätta. Jo, jag föreslår det att under lunch imorgon mellan 12 och 1 så ska myndigheterna, så många som möjligt, ifrån kommunen, länsstyrelsen, Trafikverket åka ifrån norra änden här utav allén ner till södra änden där jag kommer att stå. Var en som kommer ner levande kommer att få 100 kronor via Swish. Och det är naturligtvis på egen risk och ja, man kan väl säga att det är bara dumbommar som åker igenom. Ja, jag åker inte igenom här längre och speciellt inte nu när det blåser.